Tobias Gustafsson, coach U16 Elit. Tredje eller fjärde säsongen du är inne på nu? Ja, fjärde nu då som huvudtränare. Jag var med även med 0-0 som assisterande där. Så femte året blir det. Och så gick du in 0-1 som huvudtränare. 0-1 som huvudtränare, ja. Vad har du att säga om vi väntar lite med årets trupp här, med den här resan? Hur ser det ut? Alltså det är ju när man kommer från ungdom. Det är väldigt stort steg in i elit. Dels att det är tuffa matcher. Liksom man möter ju de bästa spelarna i Sverige eller i södra Sverige. Så det är väldigt stor omställning. Det är väldigt mycket taktik och jobba med spelet. Som där är ju resan på något sätt. Liksom. Det är bara hockey på riktigt, skulle jag säga. Är det några killar under de här åren, om vi tar bort årets trupp, utan de som har varit, är det några killar som sticker ut lite extra gällande, ta till sig system och så vidare? Ja, det finns det ju. Vi har ju rätt många som är kvar från både förra året med 03 och med 02 där som gör bra nu i juniorerna, och några som kör känna på A-lagsmatcher och sådär. Jag hade ju Theo Nordlund där med, han var ju med 0-0 och 0-1. Sen gick han ju till Frölunda då, och landslag och sånt. Så det är klart, alltså, vissa är ju lite mognare, tar ju till sig infon lite bättre än andra liksom. Ja, det är ju nästan det viktigaste redskapet. Och Theo har varit uppe nu och känt några träningar med A-laget, har vi fått höra. Kul för Theo. Den här starten som har varit, 7 av 12 poäng har ni tagit. Vad har du att säga om starten? Historiskt en bra start. Nästan alla år jag varit med så har vi börjat ganska svagt. Kommit sen i andra rundan och tredje rundan. Jag kan inte minnas att vi tagit poäng i någon premiär. Det gjorde vi hemma mot Växjö, en poäng då. Bra match, kunde lika gärna vunnit. Sen var det Malmö hemma som vi tyvärr förlorade med 3-1 och ganska jämnt också. Och så har vi vunnit nu då två raka, Lund borta och så Tröja borta. Så en bra start. Jag tycker det känns som att vi ligger långt fram mot vad vi gjort tidigare år. Rätt många som var med förra året kan ju ha positiv inverkan. Och sen att gruppen känns ganska tålig, liksom, att de gillar varandra och drar åt samma håll. Och så ja, jobbar vi med det. Extremt roligt upplägg i år. Jag tycker det här upplägget de har gjort i år gynnar ju verkligen spelarna och alla lag, i och med att de fem lagen i topp går vidare till en serie och de fem andra lagen spelar en annan serie, så att man har något nytt att spela om. Hur ser du på det? Jag tror att det är positivt för hockeyn eller för ligan att man gör så. Lite kanske otur i år för förbundet att det verkar vara ganska jämnt i år. Tidigare år har det varit en tydlig toppen och en tydlig botten, så det har liksom varit en skiljelinje där efter fem lag. Men i år verkar nästan som att alla slår alla. Och liksom jämna matcher och inte jättemycket som drar iväg och sådär. Så kanske passar dåligt i år, men på sikt så tror jag att det är bra. För topplagen brukar vara... Ja, de behöver möta varandra fler gånger. Och liksom resten behöver liksom också jämnare och bättre matcher. Så jag tror att det blir bra. Har ni räknat internt på vad som krävs för att komma topp 5? Ja, lite så räknar vi väl på det, men inte liksom vi försöker klyschigt nog och bara ta liksom nästa match och hela tiden ta steg på träningar liksom och att förstå grejen, vad det handlar om liksom, snarare än och resultat faktiskt. Ja, nej, men det är prestation. Ni är en tålig grupp, sa du. Hur mycket tränar ni? Hur mycket kör ni? Ja, det är ju alltid 3 ispass i veckan. Och så nu då 2 matcher lördag och söndag. Så det är, ja, ligger 3 ispass och 2 matcher nästan varje vecka. Kör du någon fys på det? Ja, det är ju fys där på måndagar och torsdagar med Simon. Och så har vi lite hjälp med löpning där av Anders Jentler. Så även brorsan har varit med och hjälpt oss där. Så de flesta dagarna har vi fys ihop med isen då, faktiskt. Så det är... Ja, det känns också bättre kanske än tidigare år, att du liksom bättre tränad eller bättre helhet, skulle jag säga. Men går det att köra så mycket mer som en tonåring, mycket skolan, mycket läxor, och så ligger ni på 5-6 pass i veckan plus 2 matcher, går det att trycka mer?
Nej, det är nog ganska maxat alltså. Det är väl lite med planering och få till det. Man kollar på kanske Frölunda eller de andra liksom, de kanske tränar ännu lite mer på is. Så det går ju, men det är ju en fråga om att man ska få schemat och stämma med skolan och med jag brukar prata med grabbarna om det, att liksom planeringen är ju AO. Vi har alltid någon dag ledigt och det får ju vara skola och plugg den dagen och så. Liksom man, det är viktigt att man får ihop allt med käk och sömn och hela paketet. Ja, det är en hel vetenskap idag att bli idrottsman. Det är inte riktigt som förr i tiden. Vad har du att säga framåt här? Vi har Linköping nu och sen hela hösten här. Spelar ni på varje helg hur det ser ut? Ja, Linköping idag. Ja. Sen nästa helg är det HV och Rögle. Och sen helgen efter det är det Växjö och Karlskrona. Sen är det spelledigt för det är höstlov och TV-pucks slutspel där. Sen efter det så är det varje helg fram till mitten på december. Så det rullar ju på nu det hela tiden. Så det handlar om att ta steg hela tiden och ja, verkligen liksom tävla max på träning, göra så bra i veckan som möjligt. Det finns det bästa förutsättningar för matchhelgerna. Ja, vi på webb älskar att vi är inne i hjulet. Det är bara att slå upp kalendern så det är någon match här nere. Och vi är väldigt glada för att ni har haft en historiskt bra start här. Och som du sa, att ni tog poäng i premiären. Någon gång skulle det komma och det kom i år. Och sen 7-12 poäng första matcherna är ju jättekul. Så en härlig start. Så stort lycka till här framåt. Tack så mycket.